Hej och välkomna. Hej och välkomna. Mm. Nu spelar vi till hans kanal och min kanal. Mm. Ja. Okej. Okay. Mm. Mm. Vi ska testa olika teer. Mm. Mm. Det här är en. Vi testar olika. Det här är en. Och det här är hans. Han ska testa den här. Okej. Okay. Mm. Mm. Där. Perfekt. Vi kommer testa olika sorter. Inte bara det här, utan vi avslutar med ett jättegott. Ja, himla gott heter det. Ni får se den i slutet av videon. Okej. Okay. Då testar jag det här nu. Där. Min går inte upp nu. Ja, du kunde ha behållit hela påsen. Där, ja. Och ja. Du kan ju så här. Jaha, vad händer? Så. Får du lite smak. Dra det upp och ner. Så. Okej, så där. Jag tror det börjar bli klart nu. Mm, smart. Där. Nu ska jag bara stå. Ja. Jag ska också testa det. Bra. Jag får göra sånt. Mm. Okej. Ska vi testa nu? Ja, snart. Så här. Oj, oops. Så där. Nu är nog ditt te snart klart. Jag tror det är bara för att den har fått lite färg. Man måste nog vänta lite. Japp. Yep. Men det är när den är klar. Nu har den fått en viss färg. Så där. Sådär. Där. Perfekt. Då ska vi testa den. Nej, mina har inte fått med smak. Jag har inte. Nej. Mina har inte heller fått smak. Jag tror det. Ja. Vi får fortsätta lite. Japp. Sådär, ja. Nu tror jag att min är färdig. Ja, nu har han fått smak. I alla fall min. Mm, jag ska fortsätta lite så här. Just det, vi kan berätta vad den heter. Min heter English Breakfast Tea. Det är engelskt frukostte. Ja, min heter Tradition Afternoon Tea. Tradition eftermiddagste. Tradition eftermiddagste. Mm, ja. Nu ska vi ska nog smaka nu. Skål. Skål. Mm, stark smak. Men det är ändå gott. Min smakar typ som kamomillte. Ja, min smakar som te. Jag vet inte. Jag kan inte beskriva smaken. Min tycker jag smakar som kamomill. Min smakar starkt. Mm. Men den smakar medium. Den är inte så stark. Den luktar... Eller det smakar... Den luktar lite hår. Det är inte som stark saft. Den luktar lite som honung luktar den. Ja. Och den smakar te. Mm, det var gott. Nu ställer vi undan det här glaset. Mm. Nu kommer vi avsluta med mumsi mumste. Nu ska himla gott. Nej, först ska vi du ska smaka mitt te. Ja, just det. Och beskriva hur det är. Mm. Mm. Då ska jag testa hans te. Mm. Mm. Så där. Let's go. Så. Den har redan börjat få lite färg. Ja. Det tog inte så lång tid med den här. Det tog längre tid med den här. Skräp. Så. Fick bort det. Så. Nu så ska jag bara vänta lite. Och vänta lite. Och vänta. Vänta och vänta. Snart.
Snart klart. Snart klart. Ja, det här tar ju lång tid. Det tar så lång tid. Jag ska bara smaka. Har din börjat få smak? Inget smak alls. Jo, förresten. Jo, den har fått smak nu. Ja, minna. Minna. Ska bara stå där. Så där. Så där. Så. Skål. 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 Mm, den här var riktigt god. Jag håller med, den smakar lite honungsaktigt. Ja, den luktade honung menar jag. Ja, jag luktade en honung, men det smakar inte jättehonung, men den luktar. Det luktar honung. Det här smakar bara starkt. En liten söt smak. Inte så stark som chili, utan stark i smaken. Mm. Den här smakar lite stark. Mm. Men den här William, den han testade, så den ska vara stark. Den jag testar, den är inte så stark. Den här stark. Smakar också lite kamomillaktig. Kanske det te ska göra. Oh. Kolla i min video. Okej. Okay. Mm. Ja. Det här är riktigt gott. Det här är något jag rekommenderar. Ja, det här är något gott. Mm. Då så ska jag bara dricka upp den. Det är gott. Mm. Mm. Riktigt gott. Mm. Vi har ett glas kvar så att vi kan testa himla gott. Mm. Den hade lite för stark smak, tyckte jag. Den här är inte jättegod, faktiskt. Jag tyckte, ska vi säga vilken vi tyckte var godast? Vad tyckte du? Av den här så tyckte jag nog att den här röda var godast. Ja, och visa för min YouTube-kanal. Mm. Jag tyckte att den här röda var godast. Mm. Jag tyckte min röda också var godast. Mm. Den här var inte lika god, för den var starkare. Den här var inte lika god. Det var också kanske. Okej. Mm. Ska vi testa himla gott? Då ska vi testa himla gott. Ska jag hämta det? Det här. Det är den här. Nej, det är den här. Nej, det är den här. Det finns en här. Okej. Ja, vänta. Ta hit påsen. Ja. Himla gott. Det ser ut så här. Mm. Snart ska jag visa. Ja, så här. Det ser himla gott ut. Det är himla gott. Mm. Räcker det där till bådas? Ja, man använder ju... Jag ska bara använda det först. Så. Mm. Då behöver man bara vänta. Jag kan ta en stund. Nej, det läcker ut. Nej. Det läcker ut för han. Ja, det läckte ut. Den läcker. Nej, hela botten. Kolla. Kolla hur det ser ut. Så här ser det ut för min. Fail. Mm. Men jag hoppas att det smakar gott, Wilmer. Ja, det kan jag nog inte hoppas. Ska jag testa? Jag tror vi får fylla på den här. Jag kommer snart, jag ska bara hämta sked och fylla på den. Ska jag... Det där. Nu kan du sätta den ner i din... Vattenglas. Åh, gud. Otur för mig. Kanske för William. Jag vet inte. Det läcker för han också. Nej, va? Nej! Jag råkade upp när jag trodde man skulle hålla ihop den. Mm. Det tänkte jag också. Ja, det här blev inte så himla gott. Nej. När det blev... När det såg ut så här inuti.
Det ska du inte göra. Jag håller med. Himla gott faktiskt. Fast skulle vara ännu godare med lite.